allihopa och välkomna till en ny video med mig, Lucas Inio. Idag så har jag sällskap utav tre praktäkta noobs. Och det är alltså Olivito till att börja med. Honom känner ni säkert igen från hans kanal. Tobelito, såklart, Seth från Streamsen. Och Göteborgs sämsta Fortnite-spelare i Stekleset. Välkomna grabbar. Hej, tack. Det var elakt sagt. Det är fint intro jag fick. Ja, fantastiskt fint intro. Det är så här, vi kommer spela en tävling mot varandra. Vi kommer köra duos med varandra. Och det är jag och Tobbe mot Västkusten. Ja. Med Olelito och Justekeles. Vad tror vi om det här, Olelito? En tuff matchning. Ja, det är en riktigt bra match alltså. Det kommer bli nice. Du håller på att flippa sex. Är det någonting som du gillar att göra i IRL? Gött är det ena. Det är min Tränna. Jag känner att ni kommer alltså, förlorar lite. Vi nu? Förlorar vi nu? Ja. Då hamnar du i en bur på Boråsso. Nej, jag fan inte. Är det dubbla games som de brukar köra liksom? Vi kör två games. Vi kör två games. Ja, och så blir det liksom sammanlagda kills då. Ja. Har vi några regler för det här då? Man får inte förstöra andras byggnader för då blir man diskvalificerad. Vad får man mer inte göra? Då får jag lägga in lite signot där. Gäller det även inom egna laget? Ja, du ska inte förstöra mina byggnader, din snopp. Jag kan ju säga att det är du som kommer göra det på mig. Nej. Ah, ja. Vad tänker vi, Tove? Jimmy, vart hoppar vi? Nej, men jag är sugen på... jag vet inte! Ja, du ser. Vart kan landa mycket folk? Ja, men jag tror på Anarchy. Ja, okej. Okay, jag på. Vart kan det landa mycket folk? Och så pekar du ut Anarchy. ja, men vi tar ju löpet till risk i rilsen. Tobbe, jag siktar på byggnaderna längst österut. Nu gäller att vi jobbar tillsammans. Vi spelar mot skåds här. Framförallt så spelar vi mot västkusten. Ja, det här går inte att förlora in. Ja, det är Holmgrens du. Första sista gången Borås var västkusten i alla fall. Fy fan, är det västkusten? Allt väster om Norrköping i västkusten. Shit, vi har ju ett sällskap, Olle. Oj, oj, oj. Oh, det kommer fan många hit, du vet. Jajamän. Ja, vi tar här. Tobbe, jag ser typ en duo här. Längst österut, Tobbe. Nej, vart ska du, Tobbe? Ja, men jag kollar ju bara runt. Shit, jag har sällskap, jag kommer dö. Fuck. Stapeltron där, jag kommer. Jag behöver hjälp. Det är lugnt. Han sitter här precis utanför mig, du kan plocka en easy kill alltså. Jag har en handgun. Ja, skjut honom. Fuck! Sitter du på mig? Jag orkar inte! Ha! Nej! Inte ens en match. Tobbe, vart är du? Kan få dem hjälp väldigt länge ändå. Oh jävlar. Hej mig, har du en mini? Om du får en Tobbe! Yes. Hur dog du? Jimmy. Och så har vi campersna här borta då. Olle, Lito och Jimmy, men de ska ju få en kill. Västkusten! Hej, vart är det händer då? Vart är det händer då? Enna! Ja, okej. Oh, jag är klar. Ja, men kom då. 105. Det hade ju kunnat börja bättre sig. Snälla dö, snälla dö. Aj. Olle kommer dö. Vart är han? Han kämpar inne i huset där någonstans tror jag. Ja, nice. Noll kills! Noll kills, Arriba! Nej, jag kan ju typ bygga. Dale! Noll kills! Okej, bra första grejen. Det blir ett sista avgörande alltså. Grabbar, pinsamt. Får man ändå säga. Ja, men jag tycker vi landar moist nu. Ja, men där är så lite folk som är. Vi måste bygga upp. Man måste få en uppvärmning, en liten startsträcka va? Ja. Nu blir det ju crashlandning direkt här. Jurugen hade ju använt Summer Edition här. Så vi måste ju börja lira. Ja, vi borde ju landa någonstans nära floden. Det blir som viskan för dig. Och där har jag hört att boråsarna trivs bra. Ja, det gör vi. Det är så här. Man snackar med Boråses bara, nämn någonting dåligt med Borås, du får alltså en milslång lista. Nämn någonting bra, viskan. Det är det enda en boråsare säger. Nej du. Det är fan en tråkig stad, måste jag ändå medge. Nej. Jag har tagit promenad i Borås. Det var inte time of my life. 10 minuter tog det, så har du gått igenom hela stan liksom. Ja, jag känner shift här, Tove. Flyttar bara krut. Nej, vad säger du? En snobbe. Gör någon shifty. Ja, jag vill söka på greasy, men snobby funkar det med. Tänker vi dö nu igen?
då tänk om när ni dör nu igen. När ni dör. Vi. Vi. Ska vi då? Jag når första ut, tror jag, Inborg. Ja, jag vet inte hur långt jag kommer här. Ola, men jag ska se hur många som är med oss. Vi har inga personer med oss. Vi kan loota i fred. Vad kul. Ja. Lite skojar det ju. Ja, men ni två kommer ju hinna dö när jag och Olle ens har landat. Ej, har de byggt ett nytt hus där? Vad coolt. Du har inte sett labbet alltså. Nu har han sett det. Hur dog ni förresten? Tove, hur ser det ut runt oss? Vi verkar vara rätt ensamma. Jag ser inte en enda faktiskt. Dali. Jag går ner i schakten då. Hoppas vi får se till. Jag har en campfire, så nu är det GG. Man får inte ta HP av varandras campfire. Det lägger jag till som regel. Det är nog gött att du ser som en seer från campfire. En campfire, en gitarr och en Jimmy som spelar Wonderwall. Det gick igår, så har du hittat något fint då, Tove? Vad sa du? Har du hittat något fint? Jag hittade en grön pump och en grön avar. Jag vet vad det är som är den, men gissar jag som hittade en campfire precis. Oh my god, GG. Vi kan bara lämna Tove. Kolla stormen. Det är GG. Jimmy. Jävlar vad de behöver springa. Ja. Gissa vem som ska sabba deras gameimpulser för dig. Ja, just det. Jag måste ha en AOR by me. Bring us back like a boom, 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 boom. Det är inte mycket kvar nu utav säsong 4 blir det, va? Tredje bellpasset. Ganska tråkigt bellpass, eller vad tycker vi, grabbar? Ja, rätt så faktiskt, måste jag ändå säga. Måste ändå hålla med liksom. Jag fick en dans i alla fall. Är det mer än vad du får på klubbarna? Jag tycker det är mycket roligare om man kunde använda sin kamera till PlayStation, så skulle man göra sin egen dans. Det hade ju spårat för dig, Jimmy. Har du sett mig pull off en Chernobyl-barnet? Nej. Alltså, jag vill ju se dansen där Jimmy sitter med två spritflaskor i varsin hand och dunkar med huvudet. Den dansen vill jag se i Fortnite. Ah, den är svår att imitera, tror jag. Den hade ju kostat 5000. Ja. Så. What are we doing? Nu, det har varit en limited edition och fått vinna den via live-event. Så värt. Jimmy, jag har en mini till dig. Har du det? Ja. Shit, vad bro. Jag har en sak till dig med. Var är du? Där. Ja, jag är. Du kommer, nu drar han ner brallen med. Good score. Nice. Nice, Tob. Säg GG, Olle. Säg GG. Skarskar! Är det så när man ska dansa framför, eller? Får fan red card. Red card. Och alla domare som någonsin har dömt Tyskland mot Sverige. Jimmy, vi drar, eller? Ska vi röra oss, Tobbe? Ja, det står ju. Du tar ju inte ammoboxen, har du tänkt på det, Olle? Eller Tobbe? Den är från Rut. Erik är sen. Han har alltid hackat mig för att jag aldrig tar ammoboxen. Här har du svampar, by the way. Mm, jag tror den har varit där. Jag har en på det fort vid. Plötsligt tänkte den liten här. Ja, det säger du. Har den på det fort och en campfire? Mm, det är ju det. Taktiken klar ju. Ja. Men det är inga kills. Nej, men det har inte ni heller. Det är så ovant att spela på PlayStation. Men Tobbe, du gör det ju inte sämre än de här PlayStation-spelarna. Det är fight bort dig tilt, eller? Jimmy, jag är en stor kill, men jag tar den. Jag knäpper så bra. Ja, men tack för infon, hörru. Ja, men jag har ju... Jag har stor kill, men jag tar den själv. Jag tycker du är helt rätt, Olle. Jag ska det ha varit folk här, men inte... De har öppnat dörrar, men inte lootat. Fan, vad undan. Du som Olle, eller? Wee! Jag ser inte han är där nere på gatan. Vart? Nej, nu sprang han in i huset. Vad de kallar det? Trump Tower. Trump Tower? Ja, jag ser honom där. Han sitter i fönstret. Jag drog ett skott igen. En är på taket nu också. Trump Tower. Yes. Jag drog ett skott till igen. Eller igen. Nej, vi skiter i den här fighten nu. Vi springer ner här. Vi jävlades lite med dem i alla fall. Jimmy, går du... Ska vi ta höger? Sniper, Tobbe. Är det vänster om tiltet eller? Ja, kan vi göra. Det händer ju inte jättemycket. Nej, det är helt dött. Vänta, pratar vi om samma sak? Jag pratade om ditt sexliv. Okej. Jag pratade om din hjärna. Ah!
Och det är jävla bad boys då. Kom igen, fram med er. Ha? Gött säger det hemma. Åh, åh, vad det är gött att vara. Ska ni vinna med den repliken? Gött är det ena. Gött är det ena. Ska vi gå med sånt, Tobbe? Vi hinner storma i alla fall, Olle. Ja, jag vet. Det är launa liksom. Woh! Jag är lite nervös. Om det räcker att få en kill, sen är det ju över. Mm. Om jag kör, jag skjuter ner dem så går du på finish här om Tobbe. De är inne i Solter där. Bakom blåa huset. Jag har ju inte sett på den. Jag har sett dig, Olle. Men jag inte. Nej, jag är glad. Jag är också glad. Då sitter det första. Om vi kan ta oss upp på det blåa så kan vi få en ganska bra flank på dem. Jävlar, det är fight. Det är bråk. Gröf, det är gröf, mannen. Det vevas. Det vev! Nu kommer Lucas upp på taket. Vad sa min morsa? Olle, har du sett någon eller? Oh, jag har chagg. Nice. Fortsätt, Tobbe! Det var inte det jag frågade. Han står där nere. Jag har inte sett någon. Han står där. Laddar. Han är nu nere till höger. Jag ser det. Alltså du skojar, 15 HP med en pump. Daya, dale papito! Winning. Han dog direkt va? Mhm. Ser det en kille 165 Jimmy? Ja, men du springer ju för snabbt. Tänk på att jag ber. Det finns en medkit här om du kan stärka dig. Han är låg. Ja, jag har det. Jag kan ta. I got your back now. Ska se. Oh shit, jag skjuter från berget nu. Aj, ja, men här, ta lite. Arriba! Ja! Spring dit. Intercepta dem. Intercepta deras fight. Snor deras skills. Han finishar. Olle är nere! Vi leder 1-0. Jimmy. The dominating. Kom igen, Jimboy. The dominating. Ja, jag är rätt körd där, tror jag. Jag med. Jag har inget att bygga med heller. Han är där framför mig. Oh, jävla. Ja, jag vet. Woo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 
Tobbe? Mitt liv som dubbelmackad. En kill. På två games. Är de här borta eller? Jag var i ostbiten. Bakom oss från stormen också. De andra var ju brödskivorna typ. Bakom oss från stormen, Tobbe. Ja, framför mig också. Där de var. Ta dem där framför då. Du måste täcka därifrån. Det är inte lätt att bygga. Woo! De är tre här. Shit, vad svårt det är. Fyra, fan. Men hur mycket damage ska man bara göra? Alltså, allvarligt! Se hur mycket damage jag gjorde. 800 damage gör jag. Dale, papito. Vi vann! Vi är bättre. Östkusten är officiellt bättre än västkusten. No problems. Eller vad säger vi, Tobbe? Easy game. Easy win. Inte många kills att vinna. Nej. Det var alldeles för lätt, men jag får tacka er så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att den ändå var hyfsat underhållande. Så förklarar det så bra, så ses vi nästa gång. Ciao!